Ja, Marions Mio får vinna i andra starten redan. Åsa Yttergren, stort grattis till det här. Hur känns det? Ja, jag var helt rörd. Alltså, hon är så himla duktig. Det är andra gången hon går i fält. Jag sitter och kör ensam. Och hon bara tar sig samman och är hur fin som helst. Jag vinner med hur mycket krafter som helst. Du körde ju som att du tidigt kände att ja, men jag har en bra häst. Ja, men jag tror på henne och det gick ju inte jättefort. Och hon är mer stark än snabb, så jag är tvungen till att hålla lite tempo. För hon rullar lite i kurvorna. Ja. Vad har du för känsla in på upploppet då? Och jag tittar bakåt och jag tittar bakåt. Och så bara, nej, hon vinner liksom lätt. Det var en helt underbar känsla. Då kom ju tårarna på en gång. Ja, det var helt underbart. Så duktig. Ja, men det förstår jag. Vad är historien bakom den här? Jag har haft hennes mamma, så det är egen uppfödning. Hennes mamma var väldigt liten, precis som den här. Ja, men de har bra trav. Hennes mamma gick väl en 13-tid, tror jag. Och så lite Donato Hanover på det, så blev det fint. Ja, men jättespännande att se fortsättningen här. När var senast du tog en seger på Solvalla? Det var med Marion Sleipner. Vad är det då? Är det 2 år sedan? 3? 2? Kommer ihåg. Men det är alltid lika trevligt, misstänker jag. Ja, jag vinner inte så ofta. Jag kör så lite, så att det är helt fantastiskt. Och bilen brakar på vägen hit, så att, ja, vi har haft lite motigt. Så det var här behövde vi. Ja, det var verkligen medvind. Nu går det lättare hemåt då. Ja, det får vi hoppas. Stort grattis till det. Tack.